Som du! Jo! På tå! Och ut! In! Och ner! Och här! Där! Du är! Se hit! Se dit! Se här! Och där! Se upp! Se upp! Se upp! Se upp! Se upp! Well, here we are again. It's always such a pleasure. Remember when you tried to kill me twice? Oh, how we laughed and laughed. Except I wasn't laughing. Konstigt, man sugs in i portalen. Nej, nej, nej! Nej! Lägg nu av och lek med mitt liv! Hur fan kom du upp där? Skit i det nu, är du snäll! Varför ska du styra knappar? Det kändes så skönt det alltså. Hoppa nu. Vad fan då? Där, man kan pära på marken. Ja, där. En hemlighet. Är det du en hemlighet, Paul? Så, så kan du ta kuben och hoppa in i rövstrålen igen. Kan du göra det för mig? Mm-hmm. Snäll. Har du gjort det? Nu är jag. Titta så duktig du är. Ser du där uppe bredvid dig? Mm-hmm. Ser du det? Ja. Där uppe. Mm. Bra. Du kan åka upp dit nu. Du kan hoppa där igen med kuben. Så jävla snyggt, Paul. Då kan du bara skicka in... Paul. Ja? Det där var fan pinsamt. Vad är det som är pinsamt? Det där! Du kan inte göra någonting ju. Det är ju genialiskt. Vad ska vi nu göra? Jag vill flytta lasen lite bara, eller den där. Kolla. Vad är det som är pinsamt med det? Jag försökte skapa lite rolig entertainment här. Lite action. Inte nog med det vi redan har. Det är för lätt detta. I trust you. You are my favorite cooperative testing subject. Yes, hon älskar mig. Står inte varför. Varför du är liten trumpen och rund. Håll käften. Du är tjock på insidan, det är allt som räknas. Hade det inte varit för ditt stora huvud så hade du kunnat ta en kagge där istället. Att vara för ditt avlånga anlete så kanske du hade haft en pit att skita med. Är det någonting du vill säga, bro? Nej. Ätlös! Vad är det? Pippar! Ja, så ska du skicka vidare dig själv, det är snyggt. Bra jobbat! Tack! Ingenjörskonst. Och sen ska du vända strålen. Förstår du? Vad händer då? Jag dog. Jag flög upp i några taggar. Jag såg det. Taggar! Jag vet inte vad det var som hände. Det var någon stängdes på ditt huvud. Det var som när jag kom innanför där, så... Så verkar det som att det inte gick så bra, va? Ja. Men... Jag känner liksom av att jag är här. På något sätt. Kolla. Men vad fan. Fan vad elakt. Ja, det var inte schysst. Är det någon knapp där då? Ja, det måste vara någonting vi missade. Vi är här, vänta lite. Det är inte så här, va? Nej. Men... Får vi vänta lite. Du kan inte hoppa in i den här strålen då? Jo, du kan göra det. Mm. Jo. Det kan jag nog. Ja, sen så... Jo, jag tror du måste göra det. Nu har du också förbi den. Nej, det har du inte gjort. Nej, skitbra. Så va? Ja, precis. Ja! Yeah. Fan vad bra. Nu åkte du förbi den, eller? Nej då, det är lugnt. Ja, just det, du kan åka igenom också.
Nej, kan du inte? Jaha. Jo, men det där blir nog bra. Mm. Så gör du likadant, va? Nej. Det går inte, för det här är ett sånt fält här. Däremot så ska vi ta det baklänges så ställa på knappen. Står på knappen? Bra. Jag kommer göra samma sak fast jag kommer gå neråt. Ska vi se. Vad är fältet annars? Kan du släppa knappen? Så. Jag ska bara få... Ja, men du kan släppa knappen nu. Du är så jävla elak. Sluta nu. Sluta! Andra, sluta! Sluta, pibadit, sluta. Ha! Precis som alltid, en riktig vinnare, så. Så blir du sjuk också. Barnunge. Telling me those horrible things about you. You, Orange, had said those things about me. Orange would never make it to the next reassembly station. Jag kan få inte vara hur du gör det. Ja, jag har sagt det till. Kan vi vara det? Polare? Nej, maskiner. Nej. Vad händer här då? Aha, okej. Okay. Ja, men det är bra. Nu får du stanna där inne, du. Fan också, nu är det du som är knappstyrare igen. Jag tycker inte om det alls. Ja, men sluta nu. Nej. Vi får ta något andra. Kan du... Andra hållet. Det är kaos. Jag ser att du byter håll. Vad hände? Ingen aning. Såg inte ens. Ja. Mm. Okej. Okay. Ja, men det är ju enkelt. Du ska du skjuta dig igenom den där uppe. Och sen där under så. Kom nu, ta. Hoppa på den där borta. Nej. Yeah. En hemlighet. Är det? Okej. Nu skulle jag också vilja komma vidare. Om du... just det. Det är ingen väg där uppe, va? Nej, men här nere är ju den här strömmen som går. Ja, jag ska... där är ju knappen. Jo, men du vet vad? Jag vill åka igenom där. Kan vi inte göra bara så här? Jo, men det är precis det vi vill ska göra. Och så kan du sätta så, ja. Perfekt. Och sen så vill jag att du flyttar den hitåt istället. Så den går uppåt här. Vi kan göra GG röd. Perfekt. Du är som en kung. Det där gick jävligt snabbt. Ja, det gjorde. Jag var rädd att du var becoming too close. But in my attempt to drive you apart, I learned something important about trust and betrayal. Your brains are too small to feel either of those emotions. Jag hoppas det sprängs i dina rullåtar. Hon hatar oss. Shockingly nice. We want your freedom to begin. That's what I'm counting on. Yes! Ja, du, det här är sista på ställen. Okej, okay, har du klar mer än det? Ja. Okej. Okay. Den här har jag gjort med Niklas, minns jag. Men det är länge sedan. Om du tyckte, minns du den? Ja. Jag fixar detta. Var är du? Du ska, ja, men du bara står där, det är ingen fara.
Hoppa in en annan. Jag hoppas du litar på mig 110%. Ha det bra kompis. Okej. Du befinner dig nu i råttboet. Ja. Nej! Jag tyckte du sa att jag skulle lita på det. Men nu kunde du sagt till att du gjorde något. Ja, okej. Jag behöver... Jag går ner, släpp. Så, jag ser dig ju, men jag var inte beredd på det. Litar du på mig? Nej. Kompis. Vad ska jag nu göra? Du ska suga mig. Suga av mig! Jag ska suga av dig. Vad gör du? Men nu vet jag inte, du ska åka in i det hålet bak, så du ser inte av dig. Nej, det ska jag inte. Oops, okej, okay, vi åker ett varv då. Vad är det nu då? Du kommer ut där, vänta, men jag kan skicka... Ja, tack. Tillbaka dig. Men finns det någonting där uppe på taget? Ja, det finns en fyrkant, men här är en som skjuter också. Ja, men han kan vi nog suga upp. Kan du inte det? Han skjuter på mig! Men nu står... Kan vi suga han eller någonting? Ja, det kan vi. Ska vi se här nu. Vi gör så. Var ska kuben hem förresten? Ingen aning. Jag tror det var om du tar den. Jag ska in där inne i det. Nej, men ta den bara. Bara sug upp den. Så kommer den ut till dig där. Ja, jag vet. Men jag tänkte att det kanske in i det hålet där. Du åkte in innan. Det känns ju mest trovärdigt. Varför? Var ska den annars hen? Den ska hen hit. Ja, det är klart. Nej, men den kommer inte över dit. Nej. Men om jag kommer ner på något jävla vänster till dig. Ja, kan du komma tillbaka här, tror jag. Jag får skicka igenom igen. Sug upp mig. Jag ska. Det är bara jag blir av med kuben också. Ja, just det. Det är inte bra. Men... Jag blir inte av med den, men jag blir nästan av med den. Men det är lugnt, vi är i går. Blev den pajad? Pajad! Ja, jag vet inte om den blir det. Vad händer? Vad fan gör? Vad händer? Jag har fastnat där uppe i taket. Vad fan? Jag måste ta kuben. Nej, men vad fan. Jag pausar lite då. Så skickar jag iväg den. Jag har dem. Då kommer du ju ner till mig. Nej, men min kul! Här måste jag ju se. Jaha. Det jag tror kuben ska in där, in i den där väggen. Kan du... Nej. Kan du hjälpa mig ut härifrån? Snart. Ah. Jag är fast här för evigt. Jag kommer. Jag har fixat utgången nu bara till oss. Så var är du där, ja? Ja, tack. Jag står ihop där nu. Oj, sen. Sorry. Hej, hej. Här kommer du, älskling. Jaha. Vad fint. Vi klarar den här. Ja. Det var fan imponerande. Du kan hoppa ner den strålen där så ska farbror Mikkelsen fixa resten också till dig. Du kan hoppa ner på marken också om du vill. Så, nu tar vi upp det där.
Hej! Hej! Hoppsan. Du står i vägen. Ja, förlåt, det var inte meningen. Jag ställer mig här. Hej! Jag har kommit dig! Hej! Det var länge sedan. Kom nu! Vad ska du nu då? Kom, nej. Geronimo! Så, och så blir det där. Och så blir det där. Nu kör vi. Oj. Kom med också. Yes. Så jävla enkelt. So much win. So much win. Little time to win. No, nice. Bra, bra. Bra. Kan vi inte suga upp dem? Nej. Jag tror du ska ha med dig den muren hit, bredvid här. Eller under oss kanske. Men det går ja, inte. Men det jag tror vi kan, ja. Jag tror så länge du har med den så blir det nog. Eller du kan inte ha den kan ha med den längre. Vänta, vilken har jag nu skjutit? Vilken är där borta? Ingen aning. Lila. Lila är där. Ja. Så skjuter ni... Ja, men du måste också skjuta dem bredvid oss. Okej. Okay. Du måste skjuta en röd där. Okej. Okay. Så gör det först. Lite längre, tack. Kolla, så jävla bra vi är. Ja. Hallå! Tjena! Tjena, tjena, tjena! Ja, vänta, nu har han brytfält här, han brytfält här! Han brytfält här! Vad ska vi göra? Vad fan ska vi göra då? Ska jag ner här då? Jag blir rädd. Jag trodde att vi skulle ner då. Det var väl inte så svårt där. Where did you go? Where did you go? Jag fixar resten. Tjena! Kan lita på mig, kompis. Hello, oh shit, det är ju många spel. Ja, men det är lugnt, jag fixar det. Oh. Are you still there? Bitches! Hallå, ja! Jag fixar det. Bye bye. Dags för hemlighet. Hemligheter. Jag känner på mig. Det känns som att vi ska åka i detta snöret också, men någon annanstans. Vi ska väl bort hit, förstår jag. Are you still there? Så ja. Kan vi hoppa rätt ner där i det gula? Nej, det ska vi verkligen inte göra. Det hade varit skitfett. Ja, okej, okay, du menar den. Så sätter vi den där istället. Ja, det är ju perfekt ju. Jag såg ju inte ens. Oh, det här blir bra då. Ja, det här blir roligt. Det här är... Geronimo! Nej, det gick inte. Fan. Men det var episkt, var det? Det var riktigt smart. Men nu måste du nog komma ner. För nu måste jag komma upp. Du måste komma ner och sen blir skjuten. Okej. Fundera på... Jag kan ta hitta om du vill. Du kan ta strålen så kan jag ta den här muren. Tar du strålen? Jag tar muren så kan du ta strålen. Vad ska jag visa då? Jag ska lägga den där. Nu ska jag blocka någon. Are you still there? Aj.
Så nu är vi här uppe igen. Men jaha, vänta, ska jag kanske... Var är du? Jag är bakom. Ja. Men är det inget något där borta då? Typ där. Jag tror bara vi ska över dit. Men kan du inte bara ta den strålen ut där istället? Varför gör vi inte det? Ta bara strålen ut där. Så. Och så jag kommer bara upp här denna. Ja, såklart. Såklart. We treasure. Treasure. Jaha. Vi ska så här. Treasure. Hej. Hej. Du kan komma hit ofta, eller? Ja. Ja, jag också. Vi ska av här. Lita på dig. Oh fuck. Oh fuck. Oh, you stand there. Oh! Kan du ta en mur där, tror du? Den går inte där bort. Där kan jag sätta den. Ska jag sätta... Det måste ta med sig en mur, tror jag. Ja, det är en mur jag behöver. Kan jag gärna göra? Nej, nej, nej. Åh, jävlar. Damn! Damn, son! Nu bröt vi min son. Det hjälper inte! Searching, destroy, suck my dick. Yo, walla, the real slim shady. Vad nu då? Nu ska jag bara flytta den, tror jag. Vilken har vi? Var kan vi sätta den? Du ska också sätta den, okej? Okay? Där är plats. Sätt den där. Okej. Okay. Så. Men ja. Jag måste sätta min också. Du får inte kallas plats då. Vänta, nej jag kan... Om jag sätter under, sätter du över. Det hjälper inte. Lyft den! Lyft den på något sätt! Try and avoid those tourists. Det var nära. Det var inte jättenära. Det var den näraste. Idag. Ja, det var nu. Are you still there? Tips. All right. Come. Varför? Jaha. Var det inga nu denna gång? Ja, jo, men det var bara att vi inte gick ut som en upplösning. Tack, tack. Ah! Jag välter dem. Kolla. Ja, vad smart. Så ska vi göra. Smart, Paul. Nej. Okej, jag måste ta bort den nu då. Eller kan bara sätta den längre fram. Eller typ där, ja. Snyggt. Treasure! Loot, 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 loot. Kan du ta stolen? Ja, vad fan händer med vår stol? Keep offline. Släng in pizzan i ugnen nu, fan. Jag ska, fan. Sätt den ner, hallå jag. Vi tittar också på farmen. Vi har skit över vad hon säger. Vi vet inte vad hon säger oss med Micke, vi måste titta på farmen. Titta på din röv. Händer mer i den. Var det han som vi såg på YouTube? Ja. Vad händer då? Vad ritar du här nere? En papper. Ja. Som man kan använda. Minus 37 poäng. Bra jobbat. Var någonstans? Hur då? Det stod att vi hade det. Ha. Ja, men var är barn? Där uppe. Om inte vart. Jag har klarat några, ser jag. Men... Ja, det är väl där uppe.
Det var ju trean det. Du fattar ju inte bättre, Paul. You run them all! How can you fail at this? It isn't even a test. Jaxi. Precis. Jävlar. Ho. Vad är det som är dags för det? Hela upp lite chips och bara skratta åt dig. Ja, jag gör det. Åh! Oh! Rätt in i härligheten. Här. Fel. Det kanske är ett test. Det är lurigt bra. Ja då! Ja, det är gelen. Yeah! It's fun! I need human test subjects for it to be science. It's a lot of fun doing stuff and things. Vad är det gör? Ja. Just det, man kan skjuta portaler i den här gelen. Nice. Ja, man. Ja. Det kan man inte alls. Det kan man visst. Hur var det? Hur gör det? Sen det går. De är inte nu där, men den sköt upp på väggar. Det är det som är grejen, fattar du? Chipspojk. Ja, vad drar du då? Du bara gick och ställde på den där knappen igen. Chips. Chips. Så stannar där nu. Ska jag sitta på det där gemmet. Ja, då studsar jag. Okej. Okay. Ta tillbaka det. Du släpper knappen. Känner mig som en noob. Jag får mig. Ja. Nej, kanske färg. Nej, jag vet inte. Jag måste blanda ihop med något annat. Ska du ställa på knappen? Ja, kan jag. Det är tyst. Lyckte du det? Alltså, din gubbe passar dig fruktansvärt. Snällt sagt. Det är liksom, den på talen nu, så det är liksom som att de har designat dig. Congratulations on completing the test. De har ringt dig och intervjuat dig, så de gjort karaktären. Din kropp påminner ganska mycket om det, de långa benen och de långa armarna. Men vad bra jobbat, Paul. Ja, det. Ge mig kardan. Ja, jag har den här. Ja, vad fint kardan. By not allowing me to include them in testing. Jonasson, du vet, över axeln. These courses. Du får läsa allt. They treat their friends as enemies. Do not leave your belongings. Loiter for more than 20 minutes. Touch the grass. Får du inte göra heller. Är det kolla? Nej, okej, okay, det var en platt hund. Men det är ju enkelt. Lycka till. Tack, Josef. Om du tittar bakom mig så fixar jag biffen. Vi kan väl hoppa ner då, kan du inte det? Så. Vad kan vi nu göra? Vi kan väl inte hoppa dit eller hur? Nej. Men vad ska vi göra då? Vad kan vi göra? Där är ju någonting. Fast det var där vi kom ifrån, va? Ja, där kan vi inte göra någonting. Men då vi ska... Vänta lite.
Men du kan väl, om du gör så här Paul, att du lägger... Det där gör ju ingen nytta. Du kan inte hoppa igenom det här, vänta. Men om... Jag sätter mig. Ska jag dit? Roligt. En och annan. Jag flyger en bit bort. Det där hjälper inte, va? Jag ser ju liksom ingenting som skulle kunna hjälpa mig här. Det är för att... att jag har tagit första strålen, men var inte rätt. Så tyvärr måste jag avrätta dig. Men... Vad är... Now you're just wasting my time. Just det. Nej, men... Vad dumma vi är. Vi ska ta vidare jägarmoja nu. Ja, men såklart ju. Nu kommer vi försvinna. Ja, men om jag gör sådär och så. Ja. Oui. Upsan. Vänta lite. Så, kan du göra det igen? Tryck på knappen flera gånger. Ja, fast du får nu ta tillbaka den där. Ja, oj. Jag glömde. En gång till. Så, nu är det ganska bra där nere. Mm-hmm. Nu ska vi bara... Kan du skjuta på den där nere? Det går inte, va? Nej. Nej. Jag kanske kan studsa och skjuta. Nej, det går inte. Men jag vet. Jag kan fixa detta. Om du kommer hit nu. Ja, du kan hoppa ut där alltså. Ja, jag kan hoppa ner där, men... Vi kan inte få gegga på den också då? Den där? Jo. Det kan vi väl få. Hur då? Nu försvann den ju. Kan inte du föra bort det då? Nej. Det kan du inte. Nej. Jag kan bara gigga ner den där. Verkar det som. Ja, okej då. Ja, men det var ju... Okej. Men kan vi inte bara gigga oss över där då? Va? Fan, kom du åt den? Om vi... Okej, det är ingen platta till. Men det känns som att vi ska få gegga på bägge de här ju. Ja, ja, visst, självklart. Vi måste få gegga på den också. Ja, men om jag... Nej. Och det är ingen bakåtknapp, nej. Nej. Och... Oops. Du såg ingenting när du var där nere, va? Nej. Nej. Då går jag in här igen och så ska vi se här vad jag har på micken som kan se. Gegga.
Vänta nu, ja precis. Skjuter du där, ja. Okej, jag kan ju fånga den. Nej. Ja, så fångar du den. Vad fan. Men du, gör så att du skjuter strålen där nere, det där, ja. Så ska jag ta en liten sväng om här. Ska jag ta bort strålen nu? Så. Nu kan du gå in där inne. Kan du få ut geggan på något sätt? Men du? Ja. Men jag har fixat den nu, tror jag. Ser du där uppe inne i lilla huset? Nu har jag fixat geggan. Jag har portalen här nere nu. Ja. Kan du få upp geggan i det hålet? Gör det? Nej. Nej. Jag kan få ut den ju, men inte in där. Men vad gör det för nytta liksom? Så att det blir gegga här jag står. Så kan vi studsa över hela vägen. Nu går ju icke... Nej, det går inte, för du har ju satt den där. Vilken? Ja, den blir ljusblå. Ja, men vad händer om du tar bort den då? Ja, då kan jag ju skatta gegga här ju. Men du, din pajas. Du, skjut ut det där. Skjut ut geggan där. Det ska ju... Ah, vi måste vara bägge. Vi måste vara bägge där uppe. För att jag fattar det nu. Okay. Nej, det går inte alls det. Jag vill ju få geggan ner här. Så att den trillar ner här och åker igenom väggen här bredvid mig. Ja, det är klart ju. Ja. Skvätter ner allting. Men nu borde det ju hända ju. Ja, men den skjuter alldeles för långt. Aha. Men om du bromsar först och sen så... Jag kan inte bromsa det. Nej, du kan... Du har hoppat ner nu. Ja, annars... Ja, jag hoppar ner för att kolla läget. Ja, men jag tror att du får först bromsa det och sen hoppa ner. Och sen skicka ner det. Det var ju... Så. Nu är du. Skickar du igenom den där då? Såklart. Ja. Så ja. Jag får någon stå på knappen. Det kan bli... Det kan du göra. Det kan jag göra. Geronimo! Du såg. Kan du föra mig nu då? Jag kan vara, ja. Det är ju en generator här. Fan, förresten, vi skulle nog gjort sådär. Ja, det gick. Gå in i den blå. Eller kan du inte? Nej, men det gör inget jag kan hoppa över. Ja, det kan du. Såklart. Nej, det kan du, ja. Men, ja okej, okay. Jag ska ta trappan här borta. Brain freeze! Well played. Well done, might. To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box. Fan vad göttigt att de har ändrat hela... De är på väg in i mokokammaren i rappen. Ja, men det är ju skitgött. Istället för att liksom köra så här... Kapsyl hela tiden.